i Marias dagbok och jag kan inte fatta att jag inte tänkte på att mitt namn skulle dyka upp där. Nu vet hon att hon har en moster som heter Angela. Men han vet ju inte vem du är. Sluta stå fast saker och hjälp mig istället, Pablo. Fattar du inte? Violetta kommer att få veta när som helst att hennes moster, Marias syster, är jag. Lilo. Varför? Hur kunde du göra så här mot mig? Lilo, vänta. Violetta. Ligger du bakom det här? Jag? Ludmila, nu har du verkligen gått för långt. Jag vet, Angie. Jag går alltid för långt.